Hej, mitt namn är Pernilla Pettersson och i den här filmen ska jag visa er hur man lätt kan göra en egen vattenstämpel. Och jag jobbar i en Mac-dator med programmet Adobe Photoshop CC 2014. Så då tycker jag att vi startar. Vi börjar med att öppna upp ett nytt dokument. Och jag har bredden 1200 och höjden är 500 och upplösningen 72 pixlar. Och vit bakgrund. Så trycker jag OK. Så får jag fram den här. Nu ska vi ta och skriva dit vår text. Drar vi ut så här. Där. Jag använder mig av Edwardian Script. Färgen ska vara svart. Och storleken som jag har här är 210. Jag skriver mitt namn. Då kan jag gå in på det här tecken här inne. Här får jag upp en liten ruta där jag då kan ändra storleken. Precis så där vill jag nog ha det. Sen kan jag ändra hur brett jag vill ha emellan bokstäverna. Där känner jag mig nöjd. Sen vill jag ha in ett copyright-märke i min vattenstämpel. Så då går jag ner här. Väljer egen form här nere. Här uppe i form går jag in. Och så får jag scrolla mig fram till jag hittar copyright-märket här. Får vi se, där har vi det. Så markerar jag det. Går ner hit. Och nu innan jag drar ut det så håller jag ner shift. Samtidigt som jag drar ut det så får jag en rund och fin cirkel. Så. För att flytta på den här nu så trycker jag command T. Och sitter ni vid en Windows-dator så trycker ni Ctrl-T så får ni en markering här. Och så kan man flytta den här. Och även dra ner storleken lite på den. När jag har markerat texten här i lagermenyn här så högerklickar jag, väljer blandningsalternativ. Och här inne kan jag då trycka på avfasning. Och så vill jag ha lite skugga. Det här ställer jag då in. På blandningsläge ska det vara multiplicera. Opaciteten 75. Avstånd. Tar jag 9. Och storlek. Tar jag 8. Så. Och på brus tar jag 10%. Så. Och så trycker jag OK. Nu ställer jag mig på bakgrundslagret. För nu vill jag göra bakgrunden transparent. Och då går jag in på suddgummi här. Och väljer bakgrundssuddgummi. Och då börjar jag helt enkelt att sudda ut bakgrunden här. Försöka vara lite noga så man får bort allt vitt. Nu har jag gjort bakgrunden transparent och fått dit min text här. Nu vill jag ha den i mina penslar. Och då måste jag spara den på ett speciellt sätt. Så då går jag in på redigera. Och här inne finns något som heter definiera penselförinställning. Då trycker jag på den. Här kan jag då döpa min vattenstämpel. Och då kan jag döpa den till PP. Så nu vill jag ju gärna prova min vattenstämpel. Så då öppnar jag upp ett nytt dokument. Och går till pensel och väljer då min
min pensel som jag har här. Den drar ner storleken på den också. Du kan även spara din stämpel så att du kan skriva, ha den i ett Word-dokument. Och då går du in och sparar den, spara som. Och du skriver vattenstämpel. Och då ska du spara den i ett format som heter PNG. Vilket gör att det sparas som transparent på spara. Och här trycker jag OK. Och då kan jag då gå in på ett Word-dokument. Och leta upp vattenstämpel, för det är där jag vill ha in. Trycker på vattenstämpel. Och här får jag då söka efter min vattenstämpel som jag har. Och då väljer jag bild. Och då går jag in på skrivbordet. Och hittar min vattenstämpel här. Och infogar. Och okej. Och då kommer min vattenstämpel i det här dokumentet. Så går det till att göra en vattenstämpel i Photoshop. Jag hoppas att det här tipset var till nytta för er. Ni får gärna besöka min hemsida. www.pernilla-photoshop.webnode.se. Där inne finns det flera tips och filmer. Andra nyttiga saker som ingår i Photoshop. Ha det bra nu, så får jag tacka för mig.